go B, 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 B. The fucking ship spawns. I need. Third platform. Fuck off, Sko. Level tag to B. Top straight at red car, I think. B. Good defenses. Yeah, it's fine. Laundry. Down. Hold on. I think it's one in the arch, perhaps. We're coming from behind. Catwalk, catwalk, catwalk. Down. Holy shit, the down in this. Who's left? Who's left? Someone. Det där hade varit tredje för dagen igår. Alright, just watch... Skärp dig då. Wow! Det är catwalk. Explosives planted. Det är scope. Jävlar. I will do the fucking slender. BAM! If you wouldn't have killed them though. What? I go away this time. Hey, get out of there. SMG wooden. Fuck, one turret, one wooden. White van gone into the blue room. I think I träffar till ofta, men okay. Can you guys watch wooden so your line won't get nope. Caked or something? Sing sing. Tide, scope, tide. Wooden. Varför dör den inte? Holy moly. What? That was weird, yeah. Let's do 9. Oh, shit, I missed the found! I'm nading market. Tain market. Tain market. Tain. Can you guys smoke your grass or something? Yeah, they are. Like, bomb site, please. Let's go down. Take it. Oh, fuck off, low. 1 hour spawn, 2 hour spawn, 2 hour spawn. Lol. One more. Alltid! Jag får strådan på det alltså! Car park, both of them car park. Where did you plant the bomb? Car park side. The other guy's coming up the stairs. Alum. Oh. Nice. Fan, jag satt och pratade med min morsa, du vet! Du vet! Hej, hej, du vet man. Shot. What? What the fuck, dude? You see me run through! And you're like, I can just kill you in the air, is that alright? Yeah. Good enough. Fuck! This is incredible! 5 team kills so far. Yeah, no, don't 6. Let your guard down. 6, oh, okay. Du bara leapar fram. Scope out. Yeah, I went off streets. Jag vet inte var man. Scope down. B down. Nice, awesome, laundry. Laundry, try to take the bomb and go B. No, he can't. Nice. Oh, så alltid skit i vägen när jag ska skjuta med de snubbarna. Ja, oh, eller så kommer vi i vägen. Du vet, jag hade det oh, bäst, du var hoppade. Bästa spånen, jag var bara men... luftfarket och du bara denied. Ouch. Hoppa inte för fan. Ja, men vad fan, jag hoppar du ska krypa fram eller? Ja. Helst. Hur fan, men jag tittade dit för att jag var taggad. Bakom dig, bakom dig, bakom dig! Det är arch, Niklas. Den.
Nej, men jag var taggad så jag gömde mig och... One more B. Ska du pusha Panther? Ska på platform. Yeah. Top straight. I think both arch, is top straight. The arch is so... Nice. The arch is last, I think. Wooden last. Oh, the arches. Is it wooden or arches? I don't know. I think it's arches. Yeah, he's arches. He's still arches. He's baiting him. Nice. But... Oko, you fucking dickhead. Nej, alltså det är inte frågetecken utan att de jag är... Jag vet. Nicky gjorde samma sak som dig, jag kunde skjuta från honom. Ja, men... Fuck! Se. Fuck, bucket stairs, Ska upp plattform. Jag ska upp plattform. Ja, det faller. Åh, jag har på block. Ska upp plattform and... like the bin. Alltså fan vad de hoppar! Man hoppar alltid in i ett kaniner alltså. Man efterblir inte om man kommer ner till mig. Kan du ge mig påskägg till mig? Kommer jag att hoppa så skiter du ut en ägg på mig. Nice. I'm going for us. Jag biter. Han biter mig. Men det kommer någon här. Our spawn. Gas station. Mark it. Nej, det säger jag. Kan jag underskriva. Fuck. Sock mig också. Tag, ja bra. Ja. Nice. Be clear, I think. I'm not sure. Let's go platform. Wooden down. What? Scope down. Tag, catwalk. Oi. He's going wooden. Explosives planted. Yeah, it's going with me soon. Why you die? Cause you called out wooden. Why you die? You don't... What the fuck? Så när min peak varför, i... Varför dog du, platform. Jag vet inte, vad dum och typ... Hoppa ut det är i plattform. Jag och Gustav pratade om häromdagen, nej det var igår. Vi satt och såhär pratade typ allihop. Och så kom vi fram till dig och bara, du är så sjukt jävla frackåt. Det är helt insane hur frackåt du är. Ja, du är såhär hoppa du fram. Du är den mest okontrollerade personen jag vet att man kan köra med. För att du döda bara, två, då måste du såhär hoppa förbi hörn direkt liksom. Flyga som en kastrull. Det är inte kul. Kastrull, vadå kastrull? Flowers, AK. Grass, AK. Hej nej du. I kill. Tack, wow. Oh. Holy fuck, we're in a basketball. Så jag tog damma. Let's go top street. Gustav, kolla spawn, kolla spawn, kolla spawn. Ah, market stairs time. Okay. On top of the market. Windows. Spawn. Tens to go. Nice. Can you like throw me the bomb? I would like to. You got... Han hade dött om ni då. Han var. Ja, han var satt precis bredvid. Ja, ja. Jag går ägen. Bubi.
scope platform. SMG wood. Lol, Res. AK. Res AK. Oh, AK red car. Down. Sick dig, sick dig. Oh shit, man. Can I check SMG? Ensuite. Lol, han borde fan varit död där alltså. En är sönder ödvanget. Sitt han där eller? Jag tror du kan faktiskt gå upp plattform, jag tror inte han kommer överfunta det. Var kan den andra snubben då? Ingen aning. Ah! Jag typ precis säger det, kan vara wooden. Han satt där hela matchen alltså, såna fall. I do, I will go market really really slow because I will make the mates. Men market time. He's pushing you. Holy fuck! And he flashed at market first. Bra eller? Bra. Grass. Grass lobbar ner, han lobbar ner. Henry borde kolla back. Kolla bak. Ah, fuck! Mr. B. Jag hörde han verkligen inte hoppa eller någonting. Det var det jag blev så unga förvånad över. Jag går A igen. Det här verkar skitsponsors. Vad är det där för dem nu? Mark! Arch! Jag singer! Flowers. Down flowers. Smoke the bomb, jag ska hitta skit bland annat här. Arch. Nice guy. Arch. Han kommer pusha dig då. Jag ska ligga ner bredvid i hörnet. Can, if you guys can like smoke the arch, then Oka can push. I don't have smoke. What do you use my smoke? Ah, nice. Arch down. Watch out, I might be nading you. I think it's flowers. Get the... Try to get the plant down. Hold your flowers. He's dead. I'm gonna tell you. Best. We can have a lot. Look at the guy. Push it there. Bill Frax. Have SM gear? No, it's going good. Or you can take. Gulp, yes. Nick. Oh, two that I grew in the market, so you're down to that. Yep.